Kom och visa dig lite mer, det är så mörkt där i de här skuggorna. Kom och presentera dig. Kom nu hit! Vem har jag äran att rikta objektivet mot? Ja. Ja, det var det inte. Jag är med. Känner du att du har soundtrack och allt i det där? Ja, ja. Jätten på jätten mot Orsavägen. Jätten. Jätten. Varför skriker den jätten på dagen? För att den ser nässlorna. Mm. Ja, där var han där. Vem? Jonas. Jag får säga vem han är. Jaha. Ishockeyspelaren. Kom Jonas in. Varför har du tagit min majla ut? Godnatt då. Godnatt. Ses. Jag är sjuk. Känner du dig sjuk? Hur blir det imorgon bitti? Vi kan ju ringas. Pola om det inte hörs. Ja, men vi kan ju ringas. Anna får i vilket fall som helst då. Ja, ja. Ja. Okej. Okej, hej. Skynda dina steg, idag finns inga hinder på din väg. Här är gräset grönast, så grönt som gräs kan bli. Men du låtsas inte se, du går förbi. En annan gång. En annan gång. Du har tiden på din sida, en mäktig opinion, stjärnorna i ensam position. Blickar vädjar handla, röster ropar kom. Du vill men saknar mod, du vänder om. En annan gång. En annan gång. En annan gång. En annan gång, en gång som aldrig kommer. En annan chans, en andra chans. Du trodde att du får fler, trodde att det finns fler. Dina steg. Idag finns inga hinder på din väg. Dörrar på vid gavel, flera än du tror. Men du stiger inte in, fast frestelsen är stor. En annan gång. En annan gång. En annan gång. En annan gång. Jag sa en annan gång. En annan gång. En annan dag, en annan plats. En annan dag, en annan plats. En annan tid, en annan dimension. En annan gång. En annan gång.
rakt här. Tror du det? Nej, inte så hemskt. Aha. Saksa. Häcksaxen. Häcksaxen, jag. Det är häcksaxen. Häcksaxen.